Lars Jonsson, elit- och antidopingansvarig på Stockholmsidrotten. Kosttillskott är ett växande problem inom svensk idrottsrörelse. Det är för många som tyvärr blir fällda för dopingbrott för att ha nyttjat kosttillskott. Alla som håller på med idrott och som är under och över 18 år bör undvika kosttillskott. Patrik Kluft, för detta friidrottare, VM-brons i stavhopp. Numera ishockeytränare sedan drygt 10 år tillbaka. Risken med kosttillskott är misstagsdoping som kan förstöra en hel karriär. En karriär som istället borde innehålla glädje och upplevelser. Att vara nyfiken på hur du ska äta är en del i att vilja bli så bra som du kan. Sinikka Beiming, distriktsidrottschef. Vi inom Riksidrottsförbundet, vi avråder från bruk av kosttillskott om det inte finns medicinska skäl. Dels beror det på att det finns inget vetenskapligt stöd för att en idrottsutövare med normal kosthållning behöver extra kosttillskott. Och dels för att många av de preparat som finns idag på marknaden är otillräckligt kontrollerade. Så du vet inte vad du stoppar i dig.